tid på dig. I detta avsnitt så ska ni få kika på vad vi har hittat på sedan vi köpte gården. Vi köpte gården 2010 och vi har ju grejat här en del sedan dess. Det har fixats med uthus och boningshus och så. Och i den här filmen så ska ni få se vad vi har grejat med laggård och vedbolängan och lite sådana saker. Lite utarbete och sånt här. Så kika vidare så får ni följa med här på resan vi har gjort. Kolla så fin gård vi har köpt. Ja, efter att vi då hade köpt gården så renoverade vi lillstugan och drog in el och vatten och så. Och så flyttade vi in här på gården och då sen, alltså det var ju det första stora projektet om man säger, men sen nästa stora projekt som vi gjorde på gården, det var ju då att fixa vägen till maskinhallen. Och där tog vi hjälp av kompisarna Robertsson som kom med sin grävmaskin och så lejde de in grusnissarna. De som bodde här och hade gården tidigare, de hade vägen liksom precis bredvid husknuten. Och så körde man ner till maskinhallen. Men så vill inte vi ha det. Det känns inte så bra att köra uppe på gräsmattan med kids och sådär. Så det fixade vi i ordning. Någon stor stubbe och ett gäng stenar togs bort i trädgården. Vi hade ingen parkering, men ja, en slänt fanns det på framsidan. Sagt och gjort, grävning och spräckning av sten blev det. Och så fick vi en bra och välbehövlig parkering på gården. Ja, jag älskar ju stenmurar. Så en liten stenkant påbörjades. Ekman sågade upp en himla massa brädfodring av vår skog. Sjukt kul att virket endast lämnat gården en kort stund för att få komma tillbaka hem i en annan form och med ett annat syfte. Att klä om laggården på gården. Svärfar David och jag staplade virket snyggt bakom vedbolängan. Vedbolängan eller pannrummet då, det fixades också i ordning. David murade upp skorsten och vi gjort platta och våra mammor tapetserade och grejade. En gammal port som vi köpte fick komma på plats också. Det är ju väldigt smidigt att kunna köra in veden. Och vår fina gamla 700 fick vara med här, ja. Så var det dags att ta tag i laggården. Många timmar lades av David och svärfar på att fixa med taket. Flera 100 meter läkt byttes då det säckade rejält på många ställen. Ett helt gäng betongpannor saknades. Som tur var så hade ju gubben som hade gården innan då, han hade ju lagt många betongpannor i ett av uthusen. Så de kunde vi ju använda, så det var ju nice. Sedan togs all brädfodring bort och vi tömde då även logen på gammalt hö. Och jag har ju lagt åtskilliga timmar på att måla all brädfodring och sånt här på gården. Och även haft hjälp av svägerskorna bland annat. Och nu då så var det dags för brädfodringen att komma på plats. Och det blev ett lyft kan man säga. Och längst ner, alltså våran ladugård är ju suterräng. Och längst ner där så var det gamla vagnsskjulet. Och där grävde vi ut och göt och reglade upp och dubbelgipsade samt bytte portar.
Vagnsbryggan till logen var inget att hurra för, så David sågade upp ekstockar till detta. Ja, och på bilden här nu så är det ju, ja, det är inte ekstockar han sågar, utan det är annat virke. Många meter kulvert har vi grävt ner. Det är då mellan hus och lillstuga och uthus och så. Så mycket grävande har det blivit här på gården genom åren. Många land har blivit fixade och grejade med. Ja, lillstugan då som vi bodde i de första åren, den är inte jättestor. Så vi byggde en altan då som vi har haft stor nytta av. Ja, 2012 då så blev vi ju tvåbarnsföräldrar. Ja, det är kul att titta tillbaka på gamla bilder, för när vi köpte gården så var det lite mer igenvuxet. Och vi har slitit hårt med att få till fina hagar och betesmarker här runt husen. Det lilla fuktiga garaget, det rev vi. Jag använde det till målarstuga en period, men till så mycket mer var det ingen hit att ha. Och en vän här, han var ju snäll och hjälpte till med att köra bort stenar och rester efter rivningen. När gräsmattan skulle fixas till på framsidan av huset så hittade vi en stengång under gräset. Och ja, överlag så har det plockats otroligt mycket stenar. Ja, vi bor ju i Småland så. Maskinhallen, den har förlängts i omgångar. Det var smidigt med självbärande plåt. Mycket arbete i skogen har det ju självklart blivit. Och ibland har det krånglat lite. Här fick vi punka på 700. Så kom Robertsons till gården igen. Denna gång med skogsmaskiner. Mer betesmark ville vi ha och sjön, ja, den ville vi se. Grannfrun blev så glad när vi tog ner skogen vid sjön. Det blev som när hon var liten, sa hon. Och ja, plantering har det fått bli klart. Alla får hjälpa till med sysslorna här hemma, ja. Vi fick ett växthus av ett par bekanta. Vi plockade ner det hos dem och så fick vi det på plats här hemma. Några år tog det innan jag och David tog tag i att fixa in i ladugården. Gamla bås revs, de huggda stenarna togs bort för att användas till stenmur och trappa på framsidan. Och en platta göts där inne. Vi bytte bjälkarna i taket. 8,5 meter var de och jag och David fick kämpa rejält för att få dem på plats. Tyvärr så började boken här då trycka mot den fina stensättningen på vagnsbryggan. Så den var vi tvungna att ta ner. Och ja, David han brukar aldrig fuska med huggebyxorna, men det gjorde han ju den här gången. Som väl var så gick det ju bra. Då skulle stenarna som vi samlat ihop både från ladugården och ut på gården, då skulle de komma på plats vid parkeringen och bli en fin stenmur. Det är himla kul också att kunna ta tillvara på det material man har här hemma. Ja, de projekten nu som du har fått se här, de har ägt rum mellan 2010 och 2021. Och det har ju grejats med fler projekt, men det här var de som fick komma med här nu. Och ja, efter ett antal år så är det bara att börja om med målning och fix igen sig.
Här har vi en stor, otrevlig, ful stubbe som ska bort. Kolla så fin gård vi har köpt. Kan det vara en modultoalett kanske? Här håller Peter Robinson på att fixa en väg till oss. Det är stabilt. Mormor Birgitta har hjälpt till också. Vi fick tillträde till gården i september 2010. Då började vi direkt renovera lillstugan. Vi drog in el och vatten och gjorde huset beboeligt. Toalådan som ni såg på stora huset, det var toalett och dusch i den. Det satte vi på baksidan på lillstugan. Sedan blev det kök i ena halvan nere och halv vardagsrum i andra. På ovanvåningen sov kidsen i ena änden av rummet och vi i den andra. Det var litet men fungerade finfint. Vi visste ju ändå att vi kommer att flytta upp i boningshuset så snart det står färdigt. Sen tog det några år, men det var inga bekymmer det inte. Här har vi den gamla snickarverkstan. Det ska bli kök. Här är det gamla slakthuset. Det ska bli tv-rum. Kan vi kolla lite på övervåningen. Väldigt svart här uppe i och för sig. Och idag är det den 1 november 2010. Vill avsluta med att tacka våra familjer och kompisar som funnits här för oss genom våra projekt här genom åren. Tack för all hjälp, arbetskraft, stöttning och peppande ord. Ni är bäst!